Tjaba och välkomna till Geovloggen. Nu är det dags för äventyr. Bilen ska packas med diverse utrustningar. Jag ska gå in och hämta den nu. Vi har klätterutrustning. Vi har vadarbyxor. Här finns det pannlampor, handlampor, extra batterier, extra skor, anteckningsblock, teleskopstigen får man inte glömma, den är alltid bra att ha med sig. Sen det viktigaste av allt, maten. Godispåsar. Stormkök. Vatten, jordnötter, godis. Yes. Fiskespö. Kan vara bra att ha för de cacherna som sitter högt upp. Var ska vi någonstans då? Fortsätt titta så får ni se. Vi kommer nog behöva större delen av utrustningen som är med här. Så då kan du kanske räkna ut på vad som väntar. Så vi ger oss iväg. Nu är vi på väg ut i mörkret. Vi ska ta oss ner i en gruva. Fullt utrustade med pannlampa och klätterrep i ryggsäcken. Vi ser hur det här går. Det är mörkt och kallt. Jag tror vi ska in i skåran och så bort liksom, men vi måste ta oss dit. Kan mycket väva och så. Jag måste komma dit på något sätt. Det var ju svinbrant här. 90 meter däråt. Ja. Vi går över här då. Ja. Vi får ta lite farligt här. Folk kan bli kanter. Jag har hållit igen här. Tjockigt. Så, äntligen tog vi oss fram till öppningen. Oh ja, nej men, ja, det står ljuga där inne. Oh jävlar. Ja. Oh shit. Just det. Vi får inte glömma att knacka för gruvfrun. Det var det 3 gånger. Ja. Hallå gruvfrun! Får vi komma in? Knack, knack, knack. Hej gruvfrun. Ja, vart var det nu? Ja, det kommer inte mer. Det är slut här. Då är det ingen. Skönt. Nu går inte det här rätt ställe. Nej, det var inte. Det var ju fel gruva det här. Men, så vi en gran här. God jul. Det fanns 3 vägar här, där höger, vänster och rakt fram. Men det var inte där vi skulle.
Vi försöker hitta hålet ner i gruvan. Vi tror att vi hittat ett djupt hål där någonstans. Vi står nu mitt i en dagbrott. Det är ungefär en 10 meter höga bergväggar runt mig. Är det skitdjupt där? Ja. Nu så, då har vi hittat den rätta gruvan, tror vi. Där nere i hålet ska vi. Där. Yes. Det här var det håll. Ja, det är det. Hej då! Då har vi tagit oss ner då i gruvan. Och det är bäst att hälsa på gruvfrun genom att knacka 3 gånger. Hallå gruvfrun, får vi komma ner? Inget svar, jag tar det som ett ja. Ja? Jag vet inte, du gick häråt. Man kan se spår i backen utav de vagnar som gick här. Och här tog den slut på det hållet. Och en cache har vi inte hittat än. Och även om vi hittar så tänker jag inte visa vart den är någonstans. Den här får bli en hemlig. Jag tänker inte säga vart den här platsen ligger. Där uppe i hålet ligger en fladdermus. Jag vet inte om ni ser den.
Jäklar vilken häftig grotta. Som jag sa tidigare så har den använts till att bryta malm. Den slutade användas 1937. Sen dess har den stått tomt. Och kom ihåg, gillar den här gruvan så tycker jag att ni ska prenumerera på kanalen. Gilla, kommentera. Så blir jag superglad. Så är det. Jag ska ta och klättra upp från det här gruvhålet nu. Så hörs vi snart igen. Hej då! Yeah!